Hej kompisar, välkomna tillbaks till Kapten Emils YouTube-kanal. Idag ska vi spela Spooky Simulator. Det är ett spel där vi ska göra buselgodis, tror jag. Vi är den mest kraftfulla buselgodisjagaren någonsin. Tjäna godis och överlev monster. Vi ska alltså gå buselgodis, vi ska knacka på dörrar för att få mer godis och eventuellt stötta på några läskiga monster som vi också ska antingen slåss mot eller springa därifrån. Jag brukar ofta springa därifrån, kan jag säga. Men det beror på, man kan väl uppgradera vapen som jag förstått det, och man kan battla de här monsterna. Om man ska battla monsterna och vinna över dem för att få godis och rare items. Och då säljer man det här godiset för att få upp mera coins, bla bla bla. Och man kan köpa costumes, weapons och mer i backpacken. Men jag förstår. Det finns en boss vid varje area också som du kan slå ihjäl för att få specialbelöningar. Okej, och det finns portaler som tar dig mellan olika areas. Så målet är att försöka ta sig till den här bossen. För att ta sig till bossen så måste vi låsa upp Mansion Key. Men för att låsa upp en Mansion Key så behöver man då de här två. Vi behöver ett monsteröga och vi behöver trollslime. Men som ni ser här, för att ta sig till trollslime så måste man också crafta den. Så det är en lång, lång väg dit. Men jag tänker som så, vi alla resor börjar från början genom ett simpelt buselgodisknack. Så vi börjar med att knacka på här och se. Vi har 6 stycken godisar, tack så mycket. Vi ska alltså gå buselgodis, samla godis för att uppgradera oss, men också hålla oss undan för ifall att det dyker upp ett läskigt monster. Det kan vara så att när vi går buselgodis så kommer det upp monster istället för att vi får godis. Men än så länge har vi klarat oss. Vi säljer av godis för att se. Vi kan gå in här och kolla vad vi behöver göra. Vi skulle ju behöva köpa så vi kan ha mera storage eller bättre vapen. Frågan är vad vi vill göra först. Okej, vi köper den där istället. Vi köper bättre sån och vi ser storagen. Jag har inte tillräckligt med coins. Precis. Vi måste gå mer buselgodis för att få upp godis och då sälja så vi får coins. Så hörni, vi grindar på och hoppas på att vi klarar oss utan att träffa ett monster. Okej, vi ska bara se hur den här. Nu har vi alltså stött på ett monster. Vi måste se, han har 100 hälsa. Och jag tar 2 skada på honom. Det här hörni kommer inte gå iväg. Vi måste alltså ha ett bättre vapen för att kunna ge oss på de här monstren. Men då vet vi att möter vi på ett sånt där trollmonster, då är det alltså 100 i HP han har. Så vi måste försöka ge oss på hallå? Hur såg hon ut egentligen? Vi måste ju försöka ge oss på monster som inte är lika kraftfulla när vi nu inte uppgraderar våra vapen. Den här killen tror jag har 101, så vi springer härifrån för att vi klarar inte av honom. Vi fortsätter med vårt buselgodis för att levla upp här. Tack så mycket. Så vi kan då grinda på här. Det finns också quests att göra. I lost a pumpkin from a pie. Could you find them? Vi ska samla pumpor. Okej, vi accepterar det. Så vi måste alltså samla pumpor nu åt den här. Är det här en sån? Yes. Så vi behöver samla 13 pumpor för att ge våran vän massa extra pumpor. Nej, monster igen. Jag springer. Hurra, hej då. Varför kan jag inte ta upp de här pumporna? Jo, nu kan jag. Vi har alltså 3 pumpor. Det här kommer ta lite tid, så vi tar och grindar på och försöker hitta våra pumpor. Medan så kan vi också passa på att göra bus eller godis, tänker jag. För att samla på. Vi säljer vårt godis. Så. Man kan dubbelrolla. Vänta här nu. Är det här... Vänta, kommer jag dö om jag går på den här spindeln nu? Hallå, Mr. Spindel? Nej, jag kan gå upp på den. Vilken Halloween-dekoration det här skulle vara. Det skulle jag vilja ha i min trädgård. Den där var riktigt, riktigt cool. Ni som tittar, är ni rädd för spindlar? Så kommentera jättegärna en kommentar i kommentarsfältet och berätta om något hemskt ni har varit med om när det gäller just spindlar. Jag gillar inte riktiga spindlar. Dekorationsspindlar, det går bra, men inte riktiga spindlar. Det tycker jag är lite läskigt faktiskt. Dock så är det ju så att många har ju spindlar lika som att man har pumpor när det är Halloween. Där hörni, har vi samlat våra 13 pumpor, så vi ska springa tillbaka till våran kompis här uppe och lämna in det, tänkte jag. Här har du dina pumpor, min gamle herre.
Oh, det går bra klirr i kassan hörni. Vi ska se där och det är alltså så att vi kan samla quests också. Ni som tittar, har ni spelat det här spelet och vad är då era bästa tips för att nå det här boss mansionen? Är det att köra massa quests eller håller ni bara på att grinda på? Skriv jättegärna en kommentar när det är kommentarsfältet. Bus eller godis? Åh, godis, tack så mycket jag har. Snygg massa där förresten. Bus eller godis? Oh, tack och bock. Vi har nu 14 av 20. Vi ska ta och köra en gång till. Kan vi inte ta den där? Oh, vänta. De släckte ju där inne. Oh, det var säkert ett monster. Därför går vi hit istället. Vi tar bus eller godis igen. Hallå? Åh, oh, perfekt. Nu har vi fullt där. Vi ska se om vi inte kan upgrada våran backpack så vi kan hålla mera saker. Vi köper den först så kan vi köpa den. Oh, vänta här nu. Vi har ju 70. Nu la jag alla mina pengar på på att köpa storage. Men jag tänker som så att vi fortsätter och köra på. Oh, här fick vi också ett nytt uppdrag från våran mayor. Alltså det vill säga, vad heter det? Borgmästare heter det. Jag tänker som så att vi ska grinda på nu för att kunna köpa ett bättre vapen. Sen ska vi faktiskt ge oss på en bossfight. Vi behöver bara knacka på oss två till för att se. Borgmästaren vill veta att alla ska må bra. Så då hjälper vi honom med att plinga på hos folket i stan. Tack så mycket för ditt godis. Vi tar fortsätter här. Den där kan vi fortfarande inte. Vi går och kör bus eller godis på den här rackaren. Så ska vi se. Där låste vi upp den. Perfekt. Och vi har nu 29 av 70. Vi går till borgmästaren för att se om vi kan få en belöning. För att också se om vi inte kan levla upp vårt vapen här. Oh, perfekt. Vi fick 50 coins. Och sen så ser jag att vi har fått lite entourage här nu av fans. Hej, hej. De kanske kan hjälpa mig med det här uppdraget att nå den här mansionen här borta. För det känns som att det är en jätteboss som väntar där inne. Men vi ska se, vi säljer vårt godis. Vi går hit och sen så går vi nu hit för att kolla vad vi kan göra för att uppgradera våra vapen. Så vi köper den där för att du kunna... Oh, nu har vi ett bat hörni. Nej, vi behöver 75. Vi behöver 75 coins för att nå bat. Det känns som att den... Ja, då börjar det hända någonting. Det börjar faktiskt hända någonting då. Vi ska i alla fall ta en boss innan den här videon är över. Och ni som tittar, tror ni att jag kommer klara den här bossen så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen här nere. Och en tumme upp om ni tror på mig. Uh-oh, vi har en skelettboss. Vi testar att fighta honom får vi se. Okej, nu gäller det hörni. Den här bossen, oh, han har 30 HP, han har bara 30 HP. Det här kan faktiskt... Åh nej, vi gör bara 3 skada. Men det kan gå vägen om vi håller på och sladdrar ordentligt. Rullar runt och smackar på. Och yes, hörni, vi har klarat vår första boss i detta fantastiska spel. Vi fick en reward. Vi klarar vår första skelettboss. Jag ska titta nu om vi då fick någonting. Vi ska se, quest har vi ingenting. Vi har loot. Vi har fick ett ben från den där bossen. Och som ni sa tidigare, då har vi också sett det. Vi har alltså hittat ett skelett. Vi har någon form av varul. Vi har något annat monster och ännu mera. Så det finns väldigt, väldigt många olika monster som vi då sen behöver besegra för att kunna crafta de här olika sakerna som sen tar oss upp till Mansion Key. Så det är en riktigt bra och rolig story i det här spelet. Det är inte bara att gå bus eller godis. Det är en del av det hela, men också någonting mer djup. Vi ska försöka ta och... Vi har ju som sagt klarat av en boss, men det var en på level 30, eller som hade 30 HP. Jag tycker dock att vi ska försöka grinda på så vi kan få mer bus eller godis, eller mer godis som vi kan sälja och då även kunna köpa ett bättre vapen. Så vi grindar på här nu. Det enda sättet att göra det är ju att göra quests och köra bus eller godis. Vi plockar upp den här. Han har tappat bort sitt spökkompis. Så har vi sett ett spöke någonstans? Jag tycker mig ha sett ett spöke någonstans. Ah, titta här hörni. Jag visste att jag hade sett det. Här har vi spökkompisen. Perfekt. Det är fan god, the ghost. Perfekt. Det där var ett snabbt och bra mission. Det gillar jag, för då kan vi få en schysst reward. Oh, 66 coins. Vi går och säljer vårt godis och ser om vi inte kan ta och köpa ett litet slagträ. Det vore ju så häftigt. Vi har 122 coins nu.
Och slagträd kostar bara 75. Så vi tar den. Boom. Oh, det här har nails också. Men den är bra mycket dyrare. Så 128 coins kostar den. Hörrni, jag ska ta avrunda videon där. Men vill ni se mig fortsätta det här spelet, så skriv gärna en kommentar i kommentarsfältet. Och tryck tumme upp på videon så jag vet att ni gillar den. Ha det bra nu. Så ses vi i nästa video. Hej då!